är vi i Malå. På Lappland Woodstock. Ja, på väg till i alla fall. Det är fullt med bilar. Jag tänkte, jäkla vad mycket publik det är. Men det var ju bilutställning. Ja, de kommer åka tills ikväll när vi ska spela. Det var ju inte musikfans. Kanske. Det vet man aldrig. Det kanske blir världens röj. Ja. Vi var ju här förra året och spelade på när de hade bilvisning. Bilvisning. Det var kanske inte så mycket folk som kollade på oss. Men de var ju nere på parkeringen och kollade på bilarna. Ja. Men i år fick vi komma hit igen, bara det. Och idag, nu ska vi spela på kvällen. Ska vi se. Klockan 9, så det blir lite så här headlining. Det är nice. Kolla vilken snygg. Här är ju stället, va? Bakom träden. Ja, där är scenen. Ja, den är så fin. Vi kommer få se dem på nära håll sen. De har gjort en egen. Men är inte det någonting där då? Det är ju en stig där. Jo, men jag tror det där man går i vanliga fall. Men inte alls bra. Vi var ju tillfrågade om att frakta de här hoppborgarna. Va? Och så stora. Ja, de behövde hjälp. Inte frakta, men kanske hjälpa till och få dem frakt. Tänkte jag, det kan väl vi ta dem. Det förstår jag nu att vi inte kan. Syns kanske inte, men den är typ 7 meter hög. Det är korvkörn. Det är bara matkör, det är lunch nu. Ska vi gå fram till scenen och kolla om det? Ja, det ska jag. Trampa inte klavikett. Ja. Hej! Hej! Hur mår ni det? Har ni det bra? Ja, det är bra. Det är... Välkomna! Har vi missat alla kids nu? Ja! Ja, vad typiskt. Vi körde så fort vi vaknade. Ja. Det är så en sån här. Hej! Ja, vad kul att se. Det är samma. Ja. Har du hjälp på varann? Nej, det är lugnt. Det är en sån nice. Ja, han är fin. Ja, han är väldigt fin. Lagom stort. Ja, väldigt. Jo. Det är som... Ed Sheeran signature modell. Han gillar små grejer. Kort halsen. Ja. GAD. Det är lugnt. Alltså det är så kul att vara här. Det är liksom ännu finare än vad vi mindes det. Här vet du. Bäst glitter mågligt. Oj, det var hårt åtgång till glitter. Ja, det får kanske ska replenish. Det är så jävla roligt. Men här var ju också jättefint. Ja. Förra året hade de det på en skidbacke. Det här var ju också väldigt nice. Ja. Ja, du är ganska ensam. Ja, jo men alltså är har du några vakt om den där fisken? Vad är det för dig?